Utbildning är det mäktigaste vapnet du kan använda för att förändra världen. Vi vill inte förändra världen, utan synen på romer. Den här filmen är tänkt för att kunna hjälpa dig med det. Och vem är det som ska svara på dessa frågor? Det är 7 romska representanter som kommer från 7 olika romska grupper. Jon Pettersson heter jag och jag tillhör resandegruppen. Den romska gruppen som har funnits längst i Sverige faktiskt, sedan 1500-1600-talet. Hej, mitt namn är Diana Bogelund. Jag är rom från den polska gruppen. Jag är gift och har 3 barn, född och uppvuxen här i Malmö. Den största äran i livet ligger inte i att aldrig falla, utan i att resa sig varje gång vi faller. Filmen hjälper dig att inse att romer reser sig och fortfarande försöker resa sig upp. Får romer gifta sig med icke-romer? Ja, absolut. Jag tror faktiskt att det alltid har varit så att det har man fått. Däremot så har ju majoritetssamhället inte kanske tillåtit att romer gifter sig in i deras familjer. Ja, det får de. Det förekommer, men det är klart, det är som hos alla andra grupperingar. Om man bortser från romer till exempel, så är det klart att man skulle vilja att man gifter sig liksom i den gruppen man tillhör. Men ja, det förekommer. Det får man. Syftet är att vi ska kompetensutveckla personal på skolorna. Det är ett av syftena. Förutom filmen, vi har gjort en broschyr också som har samma tema. 12 frågor och svar om romer. Och vi har gjort ett koncept hur vi ska göra det här kompetensutveckling. Så det är utbildning och informationssyfte så folk får rätt bild av romer, av alla grupper.